Det är P1 du lyssnar till och Lars Adaktusson, Kristdemokraternas toppnamn är det som vi frågar ut idag. Och vi ska gå vidare till kortfrågor där vi vill ha ja eller nej svar där det går. Är det bra att EU stoppade den svenska licensjakten på varg? Vargen ska vi bestämma om själva i Sverige. Bör den mängd alkohol som får tas in i landet minskas? Vi säger att vi ska inrikta oss på att minska den illegala införseln av alkohol, illegal försäljning. Det är det viktigaste. Ska EU kunna tvinga medlemsländer att stifta lagar som garanterar att även funktionshindrade har fri rörlighet inom unionen? Jag tror att det är ett bra förslag, men det behöver man nog titta på ytterligare. Tycker du att EU ska skärpa sanktionerna mot Ryssland på grund av deras agerande i Ukraina? Det tycker jag EU borde ha gjort för länge sedan. Borde Edward Snowden erbjudas asyl inom EU, tycker du? Varje enskilt fall ska bedömas för sig. Jag kan inte bedöma om han har asylskäl eller inte. Sverige får inte exportera snus till övriga EU-länder. Borde det tillåtas? Snus är ju ett sätt att minska rökningen, så personligen tycker jag åtminstone. Bör svenska EU-parlamentariker verka för att sexköpslagen sprids till andra EU-länder? Svenska sexköpslagen har ju varit en framgång och det är upp till varje land naturligtvis att besluta om man vill göra. Men jag tror att det är många som vill titta på det svenska exemplet och dra erfarenheter av det.